Vatan? Nej, tack. Hur mår du? Hur tror du att jag mår? Jag vet inte. Berätta. De har tagit livet av min mamma. Jag visste det från början. Jag visste att hon skulle dö där inne. Det hade aldrig hänt om hon hade fått vara kvar hemma. Vem skulle ta hand om henne då? Jag. Hon hade bara mig. Men var det inte bra att hon fick professionell hjälp? Hon var ju svårt sjuk. Där inne blev hon det, ja. Svårt sjuk. Innan var hon bara sjuk. Det var väl ingen som tvingade in henne där? Jag menar, hon hade väl en egen vilja? Ja, det hade hon. Men det spelade ingen roll. För han snackade omkull henne, den där jävla läkaren. Vem? Johan Fors. Hon var rädd för honom. Hon vågade inte säga emot. Mamma blev bara sämre och sämre och sämre där inne. Och sen tog han livet av henne. Det fanns ingen som försökte ta livet av henne. Ingen läkare och ingen annan heller. Det låg en tom morfinspruta på hennes rum. Den injicerades inte i henne. Och varför larmade hon aldrig i så fall? Hon kanske inte hann. Eller kanske inte ville. Så om du hade velat hämnas så känns det väl lite onödigt just nu, va? Eller hur känns det? Va? Känns... Ni ljuger. Inte så bra. Ni har snackat ihop er. Testa det här på mig. Tror ni inte att jag fattar det? Som sagt, du kan få läsa rättsläkarens protokoll. Jag har inte gjort det. Ni kan inte låsa in mig för någonting jag inte har gjort. Ni är så jävla fel ute. Det var jag som anmälde den där jävla läkaren. Kolla upp honom istället och hans snuskiga jävla privatliv. Och lämna mig i fred. Jag har ingenting mer att säga till er.